Turbodrift. Och ren och härlig sång. Leif Nyström, Ursviken, kör för SRA Skellefteå. Och med gammal kaross dessutom, med delad bakruta, så måste väl det här vara en bra bit packat in på 50-tal, va? Och med en 2,7 liters turbo överladdad Folka motor. Och det innebär slutresultat med sånt recept. Ungefär 500 hk. Det ekar lite grann.